Är det din dag idag? Fyll i dina namn på namnsdagstårtan.se så får du en läcker smörgåsbakelse för bara en krona på din namnsdag. Namnsdagstårtan.se presenteras av Smörgåsbutiken. Jag står här med Håkan Julin, cheftränare för talanglaget. Nu står vi här på den nylagda konstgräsmattan. Och du har varit ute och kikat lite på hur känns den? Den känns jättefin. Det är så att man är sugen att kalla in grabbarna fast vi är träningslediga då för att få träna. För att den ser riktigt inbjudande ut. Nu verkar det bli klart i de närmsta dagarna här, så att snart får ni väl träna här. Vart har ni tränat under tiden det har varit när de lagt den nya konstgräsen? Ja, vi har haft den turen att Ekäng nu har fått konstgräs även om den inte är med värme i. Så det har varit lite problem naturligtvis med underlaget, men vi får vara väldigt tacksamma och att vi har tillgång till Ekäng också. Annars hade vi inte kunnat träna någon fotboll under den här tiden alls. Men det ska bli skönt att komma tillbaka till Bern Arena och träna här på eftermiddagen istället. Ja, det ser vi fram emot. Det ska bli oerhört skönt. Hur ser uppladdningen ut nu inför säsongen här? Ni fick ju byta serie till Götaland istället från, som vi spelade i Svealand innan. Hur känns det då? Ja, vi hamnar som sagt i norra Götaland med Göteborgslagen och Trollhättan. Så det blir lite längre resor, men det är ju spännande. Få möta nya lag igen, så att säga. Så vi blir som en nykomling nästan igen då, för andra året i rad. Så att vi ser fram emot det. Det ska bli väldigt spännande att se de här södra lagen. Och med målsättningen i år, har ni tagit fram någon gång? Ja, det är att vi ska etablera oss och försöka bli stabilt i division 2-lag nu först och främst. Konstgräset såg bra ut i alla fall, sa du. Och, men... snabbare, långsammare än förra. Inbyggt sprinklersystem finns det också. Ja, jag kan ju inte detaljerna runt själva gräset. Men man ser ju med blotta ögat att det är lite annorlunda gräs. Det är ett nyare såklart. Och det känns som att man kommer bättre under med foten under bollen. Så att jag tror det här blir jättebra helt enkelt. Och så som du sa så har vi eget så vi kan ha ett bevattningssystem nu som man kan vattna då. Så att det här kommer att göra... jättegott. Och att man kommer mer med foten under bollen, vad innebär det rent praktiskt då? Ja, det är lättare att få till lyft så att säga, på inlägg och skott kanske och vissa som jobbar mycket med chippa och sånt i avsluten. Det känns som att man får bollen, foten under bollen rättare sagt på ett annat sätt. Ja, och det är en fördel alltså? Ja, ja absolut. Så att det känns kanonbra helt enkelt gräset. Ja, nu väntar vi bara på att det ska bli klart då. Ja. Nu väntar man bara. Räknar man minuter, sekunder snart. Första träningsmatchen för talanglaget, går den av stapeln? Ja, den är planerad till nästa helg den 29. Och då hade vi ju, visste inte om det skulle vara klart på Bern, så vi har ju garderat oss med Karlslund Arena. Så nu får vi se då om vi får premiärspela här eller hur det blir. Förhoppningsvis så får ni springa ut på den här banan. Förhoppningsvis, ja. Tack Håkan. Tack.